Diana, du är så vacker. Och jag hoppas att det blir din bästa allertas dag idag. Alltså, det är en sån himla underbar dag alltså. Åh, Diana! Diana, kommer du eller? Dags för skolan. Annars kommer allertas dagkortet ta slut ju. Diana! Tjejer, jag kommer. Alltså, är ni redan klara? Vad snabba ni är. Åh, äntligen! Tjejer, ni är så fina. Diana, vi är klara sedan länge nu. Och du är sist som vanligt, Diana. Åh, Diana, du är så fin! Åh, tack tjejer, ni är också så himla fina. Åh, Diana, vilka fina skor du har. Men de ser ganska obekväma ut alltså. Alltså, huvudsaken är att de är snygga. Alltså, jag skiter faktiskt i om de är sköna eller inte. Okej, Diana. Åh, alltså, jag är så spänd. Jag undrar vem som kommer få flest allhjärtas dagkort, va? Ja, för den som får flest beundrare kommer få en jättecool gåva ju. Åh, jag hoppas att det blir jag och Timur. Jobba. Tjejer, det är ingen idé att ni tjafsar om det här. Valentin kommer ändå visa vem det blir till slut. Hörde du Knoppa? Valentin kommer berätta sen. Mary, hoppet är det sista som lämnar människan. Knoppa, alla har hopp ju. Tjejer, jag hör hur ni tjafsar så himla mycket. Alltså, kan ni sluta med det? Det är så himla fint dag idag. Kan vi inte bara vara sams nu allihopa? Det är kärlek i luften ju. Ja. Hörde du? Knoppa, du började ju. Åh, kom igen, nu går vi till skolan. Förresten, Diana, har du käkat pannkakor i den där klänningen eller vadå? Knoppa, vad snackar du om? Jag har inte käkat pannkakor på jättelänge. Alltså, jag skippar ju gluten tag nu, vet du ju. Hur ska jag säga det? Säg det bara. Alltså, Diana, du har en stor fet fläck där bak på klänningen. Alltså, det syns jättemycket. En fläck? Vadå? Var? Va? Vart? Där bak, Diana. Där bak. Oh my god. Oh nej. Alltså, vad har jag suttit i? Alltså, nej. Alltså, skit. Hörrni, alltså, nu kan inte jag gå på festen. Alltså, jag kan inte gå. Diana, om inte du ska gå på festen, kan jag få låna dina skor då? Alltså, de ser ut att passa mig superbra faktiskt. Åh, nu börjar det. Käft, Nastia. Alltså, vi kan fortfarande köpa ny klänning i affären. Alltså, det är lugnt, va? Diana, du måste gå på festen. Alltså, Smile väntar ju faktiskt på dig där ju. Tjejer, alltså var ska jag hitta ny klänning under på typ en timme? Alltså det är typ omöjligt ju. Hur ska jag hitta... Alltså Diana, en timme är ganska lång tid. Ja, okej, Diana, vi går. Diana, vi kommer fixa det här. Okej, lugna dig. Robin, varför har du 3 stycken kärlekskort? Alltså, jag kunde inte bestämma mig vilken tjej, så jag tog allihopa. Okej, lycka till. Tack, jag hoppas på det bästa. Jag är så nervös. Alltså, vem ska jag ge dem alltså, här till? Även fast du gör mig arg, Grönny, så ska du få den här av mig. Varsågod. Kolla ballongen som jag fick av Kostia. Maskot, är den ballongen min? Nej, jag väntar på tjejen i svart. Diggar du Mia, eller? Hej, Diana, vart är du? Vadå fet fläck? Alltså, spelar roll. Alla är ju här, kom nu. Åh, Smile, vart har de tagit vägen? Diana har fått en fet fläck på klänningen, så de skulle leta efter en ny. Är Knoppa också med dem, eller? Du kan ju gissa. Ja, oh, så det här menas med att de inte kommer komma. Sluta gnälla nu alltså. Nej, min bukett, den här kommer ju vissna innan de kommer. Browse, är det där ja, till mig? Ja, men du får den inte. Vadå då? Du har ju inte ens klätt upp alltså, dig. Alltså, Browse, du vet ju att jag brände det med strykjärnet. Alltså, alla tjejerna är finklädda, men inte du. Du Browse, klär som vanligt. Jag är snygg hur jag än klär mig. Okej, Patrik, jag hoppas att jag får med en Valentin av dig. Gigi. Bra, då kommer jag vinna. Hörde du Dima? Gigi hoppas att hon kommer vinna. Hon vet inte att du precis har gett mig 100 stycken Valentin. Alltså, det fanns bara 20 stycken i affären. Dima, om inte jag får flest Valentin, då dumpar jag dig. Glad allhjärtans dag, hörni. Är ni redo inför dagen, eller? Vi hoppas att ni inte har glömt tävlingen idag. Att den som får flest Valentin, ja, den vinner. Jag har förberett 3 stycken. Och har kärlekspartner och allhjärtans dagkort. Ja, men de är mina. Men se dit idag, Julie. Det är en tävling faktiskt. Okej. Hej, turturduvor. Har ni allhjärtans dagkort? Ja, självklart. Och här är mina kärlekskort med dikter. Schysst, Patrik. Nå, coolaste killarna i plugget. Har ni allhjärtans dagkort? Ja. Vart är tjejerna? Inte här. Behöver ni verkligen cheerleaders? Men ni kan ha oss istället. Alltså, tjejer, det här är inte roligt. Våra tjejer är inte här. Fortsätt samla korten istället. Killar, förstör inte allhjärtans dag med ert ruttna humör. Ice, har du några kort? Här, ta den. Robin! Hej, Ryan, lämna dina kort nu. Alltså, jag har 3 stycken kort, är det okej? Ja. Oh, Robin, alltså jag förstår att mitt namn står skrivet på alla de där korten. Nej, tyvärr alltså. Du är så elak. Alltså Laila, sluta hänga efter honom. Han är så himla barnslig ju. Men Janne, jag gillar honom. Hörrni, har ni några kort? Ja. 1, 2, 3. Kan ni berätta, vad för den som vinner tävlingen för pris? Jag skulle gärna vilja veta det. Grönis, det är en hemlighet.
Alltså, vi vet ju redan vem som kommer vinna. Grönis, du kommer ha mest kort. Grönis, det är inte rättvist att Dina har signerat alla dina kort med ditt namn. Karina, i krig och kärlek är allt tillåtet. Hej, Dina vet inte att jag snodde hälften av alla hans kort. Marco! Jag tänker att det är min kärlek. Jag har faktiskt en svart kärlek. Blondie! Det finns inga personer som jag gillar här, så ni kan gå faktiskt. Okej, hörni. Tävlingen drar igång om en halvtimme. Ja, vi väntar på er där. Va fan, tävlingen börjar snart. Vart är tjejerna? Varför har de inte kommit än? De kommer inte komma. Alltså, om inte de kommer, då firar vi själva. Och pengarna till buketten gick åt helvete också. Åh, gud. Tjejer, de här skorna gör så ont. Diana, kan du skynda dig? Killarna väntar på oss ju, faktiskt. Alltså, Diana, välj bara en klänning och så drar vi till skolan. Kom igen. Ja, en tävling börjar snart. Den som får flest kort vinner ju. Affären är stängd för det. Alla hjärtas dag idag. Så ni kan dra. Va? Mia! Vad gör du här? Alltså, jobbar du här eller va? Oh, shit, inte hon idag också. Oh my god! Si, jag jobbar här. Okej, nu kan ni gå för min arbetsdag är slut faktiskt. Nej Mia, alltså din arbetsdag är inte slut. Alltså, det är allertas dag idag. Jag har en stor, fet fläck med en klänning. Jag måste ha en ny klänning nu. Fort alltså! Oj, rör ingenting med era händer. Ni har en minut på er. Diana, skynda! Killarna väntar på oss. Jag tror att det är någonting ganska vanligt. Vad tycker ni om det här? Prova snabbt, Diana! Tjejer, vad tycker ni? Alltså, Diana, det där är inte för alla hjärtas dag. Men om du köper från mina affär, jag kommer inte säga emot dig då. Tack så mycket, tjejer! Alltså, tändningen startar om 20 minuter. Jag har fortfarande inte en klänning som jag kan ha. Diana, chilla! Prova med skorna på! Diana, vad tycker du om den här då? Tack Mary, men grön passar inte mig. Diana, det där är bättre, men det är någonting som är lite off. Tack tjejer, vad ska jag göra nu då? Diana, jag har en vacker rosa dress som jag tror du kan gilla. Men den är väldigt, väldigt exklusiv och dyr. Diana, Mia, hit. Diana, vad tycker du om den här då? Den är fin, men alltså den är lång, jag vill ha en kort ju. Alltså, Diana, vi går faktiskt till skolan själva nu. För vi vill verkligen inte missa tävlingen. Och ja, dessutom så vill jag få en present från Max. Men tjejer, kan ni visa lite empati eller? Diana, sluta gnälla. Ta den där rosa klänningen eller så tar du den blå. Vi har inte tid med det här nu. Men shit, okej, jag provar den här sen så går vi. Äntligen! Oj, skynda, jag har inte tid heller. Jag har en dejt med maskoten. Tjejer, vad tycker ni då? Diana, inte illa. Fast tjejer, jag tycker inte om det här. Vet du vad Diana, nu stänger den här affären. Så du måste bestämma dig, ska du ha en klänning eller ska det inte bli någon? Diana, skynda dig. Okej, Mia, jag tar den här klänningen. Hej! Mia, har du en väska som passar till? Si, Diana, gillar du den här? Ja, det blir okej. Det kommer passa till mina skor i alla fall. Okej Mia, hur mycket kostar den då? Killarna väntar. Shit, Timur kanske tappat tålamodet och lämnar mig. Alltså tjejer, chilla lite. Alltså, jag kommer ta hand om killarna. Det är inte ert fel att ni är sena. Det är mitt liksom. Och 32 000 kronor. Okej. Äntligen har vi valt en klänning åt Diana. Ja, äntligen ska vi på festen nu. Ja, alltså vi ska bara förklara för killarna varför vi är så sena. Okej, Mia, varsågod. Tjejer, nu går vi. Yay, nu går vi. Hej och välkomna och glad alla hjärtans dag till allihop. Härligt, tävlingen har börjat och tjejerna inte här än. Alltså det är bara vi glömmer det här, de kommer inte komma överhuvudtaget. Mike, räkna korten. Mike, vad är det i lådan? Finns vinsten där i? Ja, det här är alltså vinsten för den som har mest kort idag. Alltså vilken fin låda. Okej, nu räknar vi korten. Jag hoppas att jag fått ett kort i alla fall. Jan och Laila har samlat ihop alla hjärtans dagkort. Hej allihopa! Ja, lycka till! God lycka så, till! Så, var tar vi korten då? Shit, vi glömde! Okej tjejer, nu går vi och ber om ursäkt till killarna. Ja, såklart vi ber om ursäkt! Och tjejer, jag kommer snart. Okej. Hola, Ice, kan jag få någonting att dricka? Nej, just det. Det är stängt, alla hjärtans dag ju. Okej, jag fixar det själv. Nu ska vi se. Dios mio, vad är det där? Alla valentinkort. Jag kan vinna. Tänk, hoppas ingen kommer. Hola, tjejer. Hej Mia, där är de. Laila, så kunde du glömma lådan? Alltså, alla namn står ju där på. Jag glömde, Jana.
Laila, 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 Laila. Åh, ursäkta att vi är sena. Diana sabbar sin klänning. Åh, hej. Äntligen. Så, äntligen är kaninerna här och vi väntar på att räkna kortena. Varför har du den här klänningen? Varför är det så stor urring? Smile, alltså tänker jag att jag skulle ha en annan klänning på mig. Men alltså jag måste ha suttit på någonting konstigt. Jag hade stor fet fläck bak på den. Usch. Alltså, jag har väntat hela dagen på dig. Och nu kommer du i slutet. Alltså det är inte mitt fel, alltså det är Dianas. Alltså vi valde klänning jättelänge med henne. Hola, förlåt att jag är sen. Diana tog lång tid på sig. Varsågod. Bra, nu alla här. Nu väntar vi bara på Jana och Laila. Okej? Här är korten! Nu får Jana och Laila räkna rösterna. Nu räknar vi rösterna! Så, den första är Mia. Och den andra är också Mia. Och den tredje är Smile. Mia. Och Mia igen. Smile. Smile, jag fattar inte. Har inte jag fått något kort av dig eller vadå? Det är klart jag gjorde. Hur många? 10 stycken. Konstigt. Det är lugnt, Diana. Bara vänta lite. Vilken överraskning. Vi har bara Mia och Smile. Så, nästa är till Smile. Jag har Mia. Jag med. Smile. Dima, vart är mitt namn någonstans? Alltså, jag fattar inte. Händer? De borde vara där. Alltså, Max, är du så sur på mig att du inte har gett mitt Anetas dagkort? Jo, alltså, jag har i dem. Alltså, vad sjukt det här är. Varför är det bara Mia och Smile? Alltså, vad händer, va? Laila, vem har du? Smile. Mia. Mia. Smile. Alltså, jättehäftigt att ni gillar Mia så mycket allihop. Alltså, vad händer? Alltså, ni måste ha glömt bort era kärlestes namn och skrivit mitt istället. Och sista kortet. Mia. Smile. Okej, Mia och Smile vinner ett par av kärlek. Yay. No, Smile, sluta tveka, kom. Hej, vänta, presenten är inte till dig. Allihopa, jag är så glad att jag och den coolaste killen på skolan har vunnit. Grattis! Okej, Mia, öppnar du presenten? Alltså, jag fattar inte. Är det ett skämt eller är det ett straff att jag alltid är sen? Alltså, jag vet inte, men vi måste reda ut det här. Alltså, Jan och Laila ligger säkert bakom det här. Grattis, Smile! Alltså, det här är inte okej. Det är någonting som är fel. Vart är Dianas röst? Alltså, vi vet inte vad du la i för kort. Så! Hej! Åh, där så trycker du! Alltså, Diana, det är inte mitt fel. Diana! Hej, var ska ni? Diana, vi dansar! Okej, grannis. Alltså, tjejer, jag fattar inte. Varför var Mia? Varför inte Nastia? Varför inte Knoppa? Varför inte du, Mary? Alltså, varför hon? Varför? Varför Mia? Varför hon av alla? Ja, det är någonting som är fel här. Ja, alltså skitskumt att just Mia Smile vann. Så att de var liksom connectade. Alltså, det är något som är mysko med det här. Verkligen. Alltså, tjejer, även om det är någon som ligger bakom det här. Så, alltså, skitsamma för att tävlingen är ändå över. Och vinnarna har liksom blivit valda. Och det spelar ingen roll vilka klänningar vi än har. Alltså, det är någon som har satt dit oss. Förstår inte det? Jag behöver ju inte ens den här kronan. Här, Max, ta den här. Snälla. Jag behöver den. Varför ska jag ha den? Alltså, Diana, det är bara dig jag älskar. Jag kommer gräva här och se till att jag hittar vad det fel är. Alltså, det spelar ingen roll. För tävlingen är ändå slut nu. Men alltså, jag fattar inte Mia och du. Varför? Jo, Diana, alltså, jag förstår inte vad det är för fel. Hur kan det bli så? Det kommer vi. Jag ska lösa det. Hörrni, glada att äta stag allihopa. Hörrni, gilla, subscribe till kanalen, klicka på klockan och vänta på nya coola avsnitt. Och vi ses allihopa. Hej då! Hej då! Hej då! Hörrni, kom igen nu. Vi går till mitt ställe. Kom, kom allihopa. Vi hänger. Kom, Max! Ja!
Alltså, tjejer, jag vet inte riktigt. Alltså, jag tycker inte om ras egentligen. Alltså, Diana, alltså, det spelar väl ingen roll. Ta på dig någonting bara. Kom igen nu. Alltså, jag vet inte. Jag kan lika gärna ha en mankini på mig. Skojar du, Diana? Det kan du inte ha ju. Då ser man ju allt. Men, ja, alltså, vi måste fortfarande komma på något bättre än det här. Ja, men alltså, kan du inte bara skita i vad så ute hela tiden? Tänk på insidan istället. Åh, maskott! Vadå? Alltså, jag vet inte. Robin! Alltså, Robin! Ja, det viktigaste, hörni, det är kommunikation och tillit.